Hej och välkomna till vår kanal. Vi är Cecilia och Leo och just nu är vi mitt uppe i vår största dröm, att segla jorden runt på vår båt Lyra. Efter en lång vinter med skruvande, målande och fixande kastade vi loss från Öckerö i augusti 2024 och nu har vi nått norra Spanien. I förra avsnittet fick vi ta upp Lyra på land för att byta propeller och nu är vi redo för nästa etapp. Häng med oss när vi seglar ifrån höststormar, späckhuggare och Atlantens vågor mot Medelhavet där vi tänker tillbringa vintern. Och glöm inte att följa vår resa så du inte missar några äventyr. Men nu kör vi! God morgon på er. Oj, här kom Leo ombord. Ja, god morgon. Vi är kvar på land, men ska sjösätta idag då. Ja, vi ska sjösätta idag och sen så är tanken att vi börjar segla söderut direkt idag faktiskt. Så det här avsnittet kommer nog bli... Alltså mitt mål med det här avsnittet är att vi avslutar när vi seglar in genom Gibraltarsundet. Så håller jag tummarna att jag lyckas med det. Kosta vad det kosta vill. Nu kör vi mot Gibraltar. Det är alltid något speciellt med att sjösätta igen. Men den här gången är det nästan ännu mer nervöst. Vi har precis bytt propeller, en vi aldrig har provat förut, och det blåser en hel del idag. Så här står vi nu, med bultande hjärtan och lite svettiga handflator, redo att sänka ner vårt hem i vattnet igen. Lyra är inte bara en båt för oss. Hon är vår trygghet, vår frihet och vårt hem. När hon försiktigt sänks ner i vattnet känner vi hur pirret blandas med lättnad och spänning. Så, då är vi out and about igen. Det blåser som 17 idag och det blåste ännu mer där vid land. Så det var ganska så sketchy att sjösättas och sen liksom baxa oss ut ur den där riktigt trånga slippen. Och dessutom då med en helt ny propeller som vi inte riktigt vet hur den beter sig. Men det gick faktiskt jättebra. Ja, inga konstigheter och propellern kändes bra. Vi får väl se hur det funkar framöver. Men så vitt jag kan känna nu så är de här vibrationerna som gjorde att vi faktiskt plockade upp båten borta. Så det är kanonbra. Så nu siktar vi på Bayona här. Det är 30 distans bort. Det blåser true 25 och apparent 20 ungefär. Så att vi glider fram i 7 knop med en Reva Genoa. Ganska behagligt. Nu har vi kommit till det Leo kallar här för Orca Corner. Vi är fortfarande inne liksom i den här viken, Ria de Aurosa. Men för ett par dagar sedan då så var det precis på det här hörnet som en finsk båt som vi har känt till men inte umgåtts egentligen någonting med, som blev attackerade av en orca precis här. De blev attackerade och fick halva rodret avslaget och ligger nu på ett varv inte långt härifrån. Vi hoppas verkligen att vi slipper den biten.
stund försvann vinden nästan helt och vi bestämde oss för att prova något helt nytt för oss på Lyra, nämligen att prova hissa vår genaker. Då har vi ankrat utanför Bayona. Det har gått jättebra. Propellen verkar... Eller det är rätt storlek har vi märkt i alla fall. Oj, lite dåligt fokus. Så, allting verkar gå jättebra med propellen så att det är väldigt skönt. Leo har hoppat i vattnet nu och ska kolla så att det ser bra ut på utsidan. Men ja, vi märker en stor skillnad att det inte vibrerar lika mycket så att det är väldigt skönt. Ja, så nu ska jag ta och laga lite mat och så småfixa lite här. Och sen så sticker vi tidigt imorgon bitti och tar sikte på Porto. Vänta lite för nu gick vattenpumpen igång. Så jag hade använt lite mycket vatten för att spola av däcket här precis. Vi tar sikte på Porto imorgon. Det är 60 distans dit så det är ganska långt så vi tänkte ta en tidig start. Och det ska inte blåsa någonting. Men det ser vi imorgon. Vi ses då! Det är någonting med Atlanten som känns oändligt. De stora vågorna, vinden som växlar snabbt, det ständiga arbetet med att hålla oss nära kusten. Lite stressande om jag ska vara ärlig. Att fortsätta framåt är utmanande men nödvändigt. Och så, när vi äntligen närmar oss nästa etapp, får vi byta gästflagga till Portugals. En symbol för ett nytt kapitel, ett steg på vägen. En påminnelse om att vi faktiskt gör framsteg. Att vi är på väg mot nya horisonter, mot det som väntar längre fram. Vilken härlig seglingsdag det blev. Lite oväntat. Vi trodde ju inte det skulle vara någon vind överhuvudtaget. Men det har ju varit super nice. Och få segla lite wing on wing och ja, underbart. Snart framme i Porto så vi tog oss faktiskt hela vägen idag. Väldigt skönt. Så nu är vi en bra bit på vägen. Något vi inte hann filma var ju dock att vi mötte en späckhuggare. Ja, det var lite sjukt. Den var kanske, vi är på väg söderut och den var uppenbarligen på väg norrut. Den tog inte någon notis om oss, verkade det som, utan ja, den simmade på och vi körde på med fulla segel. Den var kanske 30 meter ifrån oss på sidan först och då blir man ju lite sådär high alert. Men den kom liksom aldrig framåt, verkade inte intresserad alls utan fortsatte åt sitt håll. Så vi fortsatte åt vårt och mer spännande än så blev det inte, vilket var ju väldigt skönt. Vi hoppas att det är den enda orca interaction som vi kommer att få. Någonting vi också har insett är att
att vi nu har seglat ungefär 2000 distans på vår resa från Öckerö. Eftersom målet här är att kunna spendera vintern i Grekland så har vi kommit bra precis halvvägs. Och det är också en liten sjuk grej. Det är ungefär 4000 distans då till Lavrio där vi tänkte spendera vintern. Om allting går som det ska förstås. Så ja, halvvägs till Medelhavet. Skön känsla. Vi kämpade verkligen på, dag efter dag, med långa pass till havs. Temperaturen föll snabbt och vi kände nästan hur hösten jagade oss bakifrån. Men nu när vi fått prova Genaken en gång började den växa till att bli vårt favoritsegel. Plötsligt kändes de långa etapperna lättare och roligare. Även när vinden bara smekte vattenytan kunde vi fortsätta framåt med hjälp av vindens kraft. God morgon. Vi har tagit oss hela vägen till Nazaré och spenderat natten på ankare här. Det är en väldigt fin backdrop med höga berg och när man körde in här så var det som liksom en vägg av värme kom emot den. Det var jätteskönt. Vi kör vidare idag tror jag. Vi kommer försöka ta oss till en vik som är väldigt nära här, 5 distans kanske, som ska vara jättefin. Så jag hoppas att vi kommer komma in. Det kommer komma ett par dagar här nu med motvind och då har vi ingen lust att ge oss ut. Så vi vill gärna hitta någonstans där vi ligger bra i ett par dagar i alla fall tills vinden vrider tillbaka till vår fördel igen. Ja, nu är vi på väg in i den här lilla viken då. Enligt reviewsen så är det a little piece of heaven. Så det ska bli väldigt spännande att se hur det ser ut där inne. Men det ska också vara väldigt grunt, framförallt när man går in. Så enligt sjökortet så är det bara 3 meter djupt. Och vi är 2,20 så det ska ju inte vara något problem. Men det är grundare än vad vi brukar gå kan vi säga. Så, ja, det är dags för mig att gå fram och spana i fören här och se så att vi inte går på grund. Hur djupt är det nu? 7. Oj. Här inne ligger katamaranen. Hur djupt är det nu? 7 fortfarande. Ja. Det ser ut att vara grundare på det hållet, men jag vet inte. Wow, det var jättefint här ju.
vilket drömställe vi kom till. Här känns som en perfekt plats att vänta ut lite motvind. 4 meter nu och det var lågvatten för en liten stund sedan, så förhoppningsvis så blir det inte allt så mycket grundare. Då har vi legat i den här viken nu i ett dygn ungefär. Och ja, vi ska fortsätta vara kvar här och vänta ut motvinden som sagt. Men nu är det högvatten och då tänkte vi ta en jolletur. Först in till stan och kolla lite hur det ser ut där. Och sen bort till en liten kanal tror jag det är. Vi vet inte riktigt. Det ska bli skitspännande att se hur annorlunda det ser ut nu. Vi blev verkligen förvånade när vi såg bilarna parkerade i vattnet under högvatten. Men sen insåg vi att det var fullmåne, vilket ju gör tidvattnet ännu mer påtagligt. Så sjukt, alla bilarna står liksom i vattnet nu. Ja, det var ändå en liten promenad upp där. Nu kommer jag ha träningsvärk i benen imorgon. Nej! Åk inte utan mig. Det är kallt i vattnet. Kom tillbaka. Ja, det var mysigt. Viken var en fantastisk plats att fastna på i väntan på bättre vindar. Vi fortsatte att utforska och ge oss ut på nya äventyr, men längtan efter att få segla vidare fanns alltid där. Så när vinden äntligen vände till vår fördel var vi väldigt glada att äntligen få komma iväg igen. Då har vi äntligen flyttat på oss och tagit oss till Peniche, en liten fiskeby. Här ligger också våra kära vänner Erik och Bianca på Solvind lite längre fram. Men de är iväg och surfar. Ja, vi kommer inte flytta på oss förrän imorgon, för imorgon har vi bättre vind. Så idag tänkte vi ta en liten promenad bort till det här stranden där man då surfar, för att se om vi kan få återförenas med våra kära vänner då. När de är iväg och lär sig nya spännande saker, och det blir en bra utflykt för oss också. Med oss på utflykten fick vi också vår vän Kristoffer från båten Good Golly. En Monsun 31 som han har ensam seglat ner från Göteborg med sin katt Molly.
En av de finaste sakerna med långsegling är att hitta vänner längs vägen. Man träffas i en hamn eller ankringsvik, delar historier och upplevelser, kanske seglar ihop en sträcka eller två. Och när det är dags att skiljas är det enkelt. Vi vet alla att våra planer kan ta oss åt olika håll. Men det känns aldrig riktigt som ett farväl, snarare som ett vi ses där ute någonstans. För även om vi seglar på olika kurser just nu finns alltid chansen att våra vägar möts igen. När man filmar så kommer det 2 fåglar bara. Go! Ja, dags att åka igen. Vi åker i dimma, ingen vind. Nu är det bara att hålla stenutkik här efter fiskeredskapen så att vi tar oss fram utan att få något i propellen. Det tar aldrig slut, men bara så många. Helt underbart. Jag höll ju på att tvätta en tvättmaskin. Men då kom de här kompisarna på besök. Men herregud, vi äter ju. Det är ju mitt i friterad ananas med glass. Vad gäller det? Ja hörni, då har vi lagt till som i en liten flodmynning typ, eller i början på en flod strax söder om Lissabon. Och här kommer vi nog behöva spendera minst 2 nätter
för att vänta ut ett lite bättre väderfönster. Och alltså jag inser att det har hänt så mycket och vi har filmat så mycket så att det här avsnittet får jag nog ta och avsluta här. Och inte när vi passerar in i Gibraltar som jag i princip lovade. Kosta vad det kosta vill. Nu kör vi mot Gibraltar. Så med de orden så hoppas jag att vi ses om en vecka. Ha det så bra så länge. Hej då!